Nu ska vi höra på muskelmotorn här. Hallå, hallå! Hallå, hallå. Hur är läget? Jo, det är bra. Lite varmt bara. Ja, det är nog fruktansvärt varmt idag. Det är ju det. Det är ju gärna att man vill helst ligga i sjön, känns det som. Ja, det blir inte bättre när man ska åka runt i gamla bilar heller. Inte direkt. Det behövs AC. När jag kommer hit så förstår jag att här klappar hjärtat lite extra för Saab, va? Jo, men så är det väl lite grann. I och med att det har varit mycket Saab i familjen från början. Men allt började väl egentligen med att farmor köpte en ny Saab 61, tror jag det var. Alltså när det bara varit det här märket i familjen egentligen. Farsan gjorde likadant. Och sen är det ju ett bra märke att hålla på med. Det finns gott om delar tycker jag och de är enkla att hålla på med. Så då har det ju bara fortsatt. Ja, du hade roliga bilar. Du hade en Saab 95, vad kan det vara för årsmodell på den? En 74 är det. Den har ju också en liten speciell historia. Den har ju gått på Cypern på 80-talet. Va? De var volontärer, de som köpte en ny. Så hade de den där nere, inregistrerad. Men jag har inte lyckats att få tag på några bilder på det tyvärr. Men tydligen så ska han ha varit med om en del den där bilen. Barnen satt visst och sov i bagagen när de åkte på autobahn. Fick jag höra. Så han har varit med om lite den bilen. Vad har du för bruksbil då? Nej, det är ju den där vita 900. Han hade gått 19 000 då och nu har han gått 43. Jag tycker om att ha lite äldre bilar. Enkelt att reparera och så här. Och bara man håller till i ordning så spelar det ingen roll hur gammalt det är. Vilken bil som helst kan ju gå sönder. Så är det ju. Men så har du också en 9000 som man inte ser så ofta på vägen längre. Nej, så är det ju. De börjar ju bli ganska ovanliga de med. På sitt sätt. Men den köpte jag mest för Asiens skull då. Det blir så satans varmt på sommaren, tycker jag. Ja, men du har ju många Saabar som vi kan kolla på lite senare. Men jag kom ju hit för att titta på din 92 som du har renoverat. Men för folk som inte vet vad en Saab 92A är för någonting då, ska vi förklara för dem vad det är för Ja, det är ju, egentligen heter den inte Saab 92A, det är ju en Saab 92 han heter. Det där A det tillkom ju när B-karossen kom. Men det är ju den första modellen alltså utan bagagelucka. Som fanns i 3 år, 50 till 52. Jag har ingen anknytning till den här bilmodellen egentligen, det är bara att jag tycker det är kul med en ursprungsmodell alltså. I och med att man har hållit på med Saab och så här och sen innan så har man ju växt upp med dem också. Sen har man ju sett de här i böcker och på bilder och sånt här liksom. Förr fanns ju inte internet. Så då såg man dem ju inte så ofta överhuvudtaget. Och man kan väl säga att den här renoveringen har varit lite udda. Från början i alla fall. Hittad i skogen för över 10 år sedan. När man var lite yngre och optimistisk. 1967 skrotades den. Så troligtvis har han ju stått där alltså fram till 2009. Så han var ju väl nervuxen i marken alltså. Som tur var det inga träd som hade rasat över den. Så taket där var ju intakt. Vi lyfte ut den i 2 bitar. Motorrummet för sig och karossen för sig. Golvet låg kvar på backen. Men alltså funderar man inte då vad man håller på med? Jo, det är klart man gör det, men så tänkte jag det gör ju inget om de där bitarna ligger hemma hos mig. Lika gärna som det är i skogen. Det var väl som någon sa till mig att jag är medfödd optimist. Och det kanske ligger något i det. Och sen hade jag ju turen att få tag på en donatorkaross då. Som hängde ihop i alla fall. Som jag kunde utgå ifrån. Men var hittade du den någonstans? Nej, det var norr om Stockholm i Väddö tror jag det hette. På en båthamn där ute. Stod han i ett skjul. Och skjulet hade ju rasat ihop så det var ju bara, man såg bara en brädhög. Men han visste att den var där inne, ägaren då. Så vi började ju rota hit och där under var ju bilen. Så då lyfte vi ut den då med en grävmaskin och tog hem. Och sen var det ju bara att sätta igång och kapa isär och bygga. Jag fick ju staga upp den först med massa järn inuti. För att den inte skulle ramla isär. Det var inget golv i den heller men han hängde ändå ihop. Så då kunde jag ju liksom bygga upp den på den stommen. Eftersom den ändå var förstörd utvändigt så kunde jag ju ta den stommen och utgå ifrån. Flytta över tak och sidor och ja, allt som gick att använda. Torpedväggen använde jag från ursprungsbilen med bland annat. Det sitter ju inget batteri i torpedväggen på den här första modellen. Det gör det ju på B-modellen då. Då fick jag flytta över det med då. Och sen har man ju hållit på och svetsat på den under tiden liksom. Försökt att få ihop det så gott man har kunnat. Golvet har man ju fått byggt upp till exempel. V4-golv och sånt där. Jag har ju inte varit så jättenoga med att det ska vara exakt original liksom. Och det har jag aldrig varit ute efter att det ska vara något perfekt.
Utan det är ju bara att det ska vara en fungerande bil. Och det tycker jag väl att det har blivit i alla fall. Den är ju jättefin. Ja, det duger åt mig. Perfekt är han ju inte, men det har jag ju som sagt aldrig varit ute efter. Han har ju sina svetskarvar liksom. Jag hade ett garage men det gick inte att svetsa där inne. Det var ju halm i väggarna där så att det hade nog inte varit så bra idé att börja svetsa där. Och köra med vinkelslip. Nej, så då fick man ju hålla på utomhus. Utanför mina föräldrars hus där då. När man kunde ha koll på det om det hände något. Hur många timmar tror du har fått lägga på svetsning? Ja, det har nog varit ett antal timmar man har lagt ner där. Man har ju tagit lite då och då när man inte haft något annat för sig. Det var ju lite roligare i början med då. När man hade fått hem bitar och sätta ihop. Så då låg man ju i alltså. Men det är ju hur mycket tid som helst man har lagt ner. Jag skulle inte göra om det om jag ens fick betalt för det. Det är sånt här som man bara gör en gång alltså. Idiotprojekt. I mångas ögon. Vad är det här för dörr? Ja, det är ju originaldörren till höger sida där, som satt på i skogen. Jag hittade ju dörrar som var bättre så då var det ju inte laga upp den där. Jag tänkte han kan ju hänga där lika gärna. Som ett minne från rosthavet som fanns på den. Plåtmässigt så är det ju ganska svårt i de här bilarna. Bakskärmarna är ju original till och med så de fick jag ju laga upp. Och framskärmarna är ju begagnade. Och även de fick jag ju laga upp då. Så jag fick ju inte knappt tag på något som var bara att sitta dit alltså. Huven fick jag svetsa också. Visserligen fick jag tag på en oanvänd fabriksny huv med adresslappen kvar på allting, men jag tyckte det var lite synd att sätta dit den. Den är ju bara ny en gång, så då tog jag en som var lite bättre begagnad och lagade upp den och satte dit. Den får väl hänga på väggen, den nya huven. Några decennier till. Sen slitagedelar och sånt finns ju nytt. Det finns ju till och med nytt krom till och med. Och en ny grill och allt sånt. Lyktorna köpte jag på en Volvo-sida. Det är ju samma som till Volvo PV. 7-tum. Parkeringsljusen där kommer ju från en motorcykel tror jag. Men de är lika stora som originalet. Så man har ju fått tag i det. Man hittar lite här och där. Sen var det ju taksökarhål i taket då. Så hittade jag en sån. På Tradera tror jag det var. Som passar rakt i hålet. Där jag tänkte jag har den haft taksökare så måste han ju ha det liksom. Det är ju lite fränt. Fast han inte lyser så starkt på sina 6 volt. Ja, motorn är orörd faktiskt från Donatorbilen. Den har jag inte gjort någonting med mer än det yttre då. Jag har inte ens byggt topplockspackningen. Det är ju bara tändning och förgasare och sånt jag har gjort i ordning. Växellådan har jag satt ihop av 3 stycken. Tog de bästa bitarna. Frihjulen var ju trasiga i 2 av dem. Så vi kan ta de bästa rullarna och sätta ihop då på den axeln där. Men det är ju väldigt enkla lådor att hålla på med. Det är ju som en mopedmotor alltså. Och stort är det med. Och klumpigt. Fick jag ta de bästa stolstommarna som jag hade och blästra upp och lackera och sen skaffa stoppning och tyg och sånt här då. Och stommen till baksätet var ju uppruttet så det fick man ju göra nytt och med det andra som mall. Så det är ju så man får fått hållit på alltså. Tagit det som finns och gjort i ordning. Eller kopierat av då. Ja, det är ju nyuppvävt tyg. Jag tror det var från Tyskland jag fick tag på det. De gjorde till 3 bilar på en gång där. Och sen har jag ju sytt ihop det själv då. Det vart väl som det vart, men det sitter där i alla fall. Instrumentbrädan är ju original från 50, men var ju full med gravrost och grejer, men jag blästrade och fixade till den. Hastighetsmätaren köpte jag ny originalkartong på en Saab-marknad. Så den var ju nollad när den besiktades liksom. Sen har jag kört 144 mil sen besiktningen då. Taket är ju köpt också då av någon som sydde upp sånt. Solskydden är väl originala med. De har jag till och med valt att ha kvar lite patinering på, eller vad man ska kalla det för att det ska syns att det kommer därifrån. Golvmattorna är ju nytillverkade. De är väl egentligen till en tid 96, men de passar även i 92 då. Ratten var ju en som inte var så bra den heller. Jag tog den bästa av dem, men det var ju fullt med sprickor in, så då fick jag ju slipa över alla sprickor och plasta upp den då, sen spackla och slipa och grejer och lacka den. Man har ju fått tag på grejer till den. Det finns mer än vad man tror. Nytt till och med. Ja, sidorutorna till dörrarna skulle jag vilja ha tag på bättre, för de är lite småskabbiga. Det har jag inte lyckats att få tag på. Ja, just det, sån här fönstervevar skulle jag behöva. För det har jag en av varje sort nu. Ser jag här när jag sitter och tittar på det. Och även de här krombrickorna här är lite dassiga här. Den här veven tror jag till och med är lite böjd. Och den andra har ett annat handtag. Och även gummit som sitter på gaveln på dörren. Ja, precis. Jag är väl på jakt efter också.
Men det är sånt där som man får leta efter efterhand. Som inte är jättelätt att hitta. Så det skulle väl vara det i så fall. Men mycket finns ju. Som har legat i ladugårdar och sådär. Har du målat den själv? Nej, det är en gammal klasskompis till mig som har gjort faktiskt. Väldigt duktig kille. Så jag gjorde ju förarbetet då. Sen la han ju topplacken uppe i Linköping. Nej, det svåraste var nog att få i vindrutan. För det var ett rent helvete. Det är ju lösa lister och sen 2 rutor. Och sen fullt med såpa och så ett snöre i samtidigt. Det ska man ju dra på insidan då för att få om om plåtkanten där. Ja, det var inte lätt. Fick ju till sist sätta om 2 brädklamp och ett spännband då. Och så fick vi trycka på utsidan samtidigt. Så det var nog det svåraste tror jag. Det var så jag höll på att ge upp faktiskt. Och det fanns ingen glasmästare som ville göra det heller. Det är ju limmade rutor på dagens bilar. Så det är ingen som kan sånt här egentligen. Det är ju gamla gubbar i så fall som inte orkar med att man fick ju försöka. Helt enkelt. Och nu sitter han ju där. Så vi gjorde 10 försök för att få dit den. Ja, man får ju göra en ursprungskontroll alltså. Det är ju inga konstigheter. Och sen får man ju först får man ju skaffa gamla reghandlingar hos Riksarkivet då. Och sen får man ju ansöka om en ursprungskontroll. Och allra först måste man ju veta vad den haft för regnummer och sånt där. Visst, det går att göra via chassinumret, men då får de ju leta längre i arkivet. Men som tur var så satt ju nummerplåt på, som siffrorna hade ramlat av ifrån då, men man kunde ändå se konturerna, vart de satt. Så det var ju OA 220 tror jag han hette. Kom ju från Västergötland. Men såld ny i Linköping tydligen. Så då hade han ju ett annat regnummer tidigare då. Jag fick ihop en till en fungerande bil. Så det är ju trevligt att man kan använda grejerna. Vet du, jag kom ju hit för att titta på den här 92an då. Men du har ju så mycket andra roliga grejer här som inte jag visste om. Jo, det finns ju lite grann. Dock lite nyare modeller, men de är ju gamla de med. Så är det ju. Det finns lite av varje Saabväg. Vad är detta för någonting? Jo, det kan man ju fråga sig. Det är ju ett pick-up-bygge som de har gjort en gång i tiden. Utgått från en Saab 95. Han stod en bit bort här. Ägaren skulle väl göra sig av med den och sen vart jag erbjuden att ta hem den här. Så att tanken är ju att få ihop den då till en fungerande bil i slitet skick utvändigt. För han är ju ganska jämnsliten om man säger så. Sen var det lite kul med att barnbarnet till han som byggde den på 80-talet hörde av sig till mig. Skickade lite bilder och sådär från när han var färdig som pick-up då. De hade den tydligen till att dra barnkrossar och sånt på. Så det var väl där de byggde den till, vad jag förstod det som. Och sen har den ju ändrat form efterhand. Från början så var ju flyglarna kvar som det är på Saab 95. Men sen rostade han väl upp så då har de ju byggt om den en gång till då. Och det var väl någon släkting till dem också, vad jag fattade som hade gjort det. Och sen den sista ägaren nu då, han körde ju på en grävling med. Och vek höger bärarmstorn fram då. Och det vänstra var ju upprostat då. Och frontbalken var upprostad. Så den har ju fått satt i här då. Golvet har jag fått byta in med. Total idioti egentligen, men det är en kul bil tycker jag. Så man kan ha lite nytta av med sen när den blir färdig. Man behöver inte vara så rädd om när den ser ut så här heller. Det går ju att häva upp ett lass jord på när man vill. Det får väl bli en arbetshäst sen när den blir klar. Ja, den har lite udda form. Ja, det har den ju. Bakpartiet är väl inget annat likt egentligen. I och med att den rostade upp och de byggde om den igen då. Men han har ju större flak än vad han hade haft med flyglarna då. Så att det är väl fördelen, även om det inte är vackert. Men det är den här kulören han har haft tidigare? Ja, det är det. Någorlunda i alla fall. Kanske inte helt exakt, men vi gjorde ett färgprov i alla fall. Och så de som säljer färgen. Så det var väl något liknande jag fick. Men det är ju bara här under skalet som man blir lackad alltså. Sen får den ju vara som man är utvändigt. Det är ju en bil som ska användas. Det behöver inte vara så fint. Det var ju den här jag började med först egentligen. Jag och farsan köpte den tillsammans. Om det var 2005 eller någonting. Jag hade stått bakom ett garage i 20-30 år. Halva golvet var ju uppruttet in och lite sånt där. Ingen motor satt i heller. Den började man ju laga ihop och så fick man tag på en motor till den och lite sådär. La på en garagelack på den. Så han såg skaplig ut. Sen har jag ju kört mycket med den sen. Kört i Trollhättan tur i tur och lite sånt där. Så det är ju en lång tur om man säger så. Över halva Sverige åkte vi och en kompis. Så han är rätt så driftsäker faktiskt. För det var så gammal bil. Här har vi V4 till.
Ja, en 72, samma färg som min kombi då. Så det var mycket därför jag köpte den. Fick ett bra erbjudande också. Egentligen vet jag inte vad jag ska ha den till, men jag har använt den mycket till, ja. Jag har haft den till jobbet och pendlat i ibland, lite till och från. Så han får röra på sig. Och nu är väl tyvärr balansaxellagren några gånger in, så att det blir att riva i motorn då härnäst. När tiden infaller. Ja, det är ju Saabs husvagn där med då. Saab 260 eller Saabo som de kallades för. Helt i glasfiber. En axel och en dragstång. Så det är ju en väldigt lätt liten sak. Men man får ju ändå plats 3 personer i. När man har bäddat upp den då. Så den har jag ju använt mycket. Men nu håller jag på att byta framrutan i. Jag hade ju spruckit för mig där, så att det var väl den enda rutan som var original kvar. Så att han har ju varit med ett tag. Låt mig gissa, den här var ju i mint condition när du köpte den. Ja, han stod ju nere i Malmö som ett däckförråd under massmål. Så det växte ju gräs in i när jag köpte den. Också ett vansinne egentligen. Det var en kul grej tyckte jag. Han var ju mjuk i karossen, så isoleringen var ju rutten bitvis. Så jag har ju fått kapa upp den invändigt och plasta och laga har jag fått gjort. Taket var ju intryckt med, för det låg ett stort järnlock över ventilen. Så fick jag ju stämpa upp det och sen plasta upp plastförstärkningar i taket. För att få det i form då igen. Så det var ju lite jobb på den med. Lagom att ha med sig efter en gammal Saab liksom. Så att man har ju ändå nytta av den. Jag har varit på Gotland och allt möjligt med ibland. Så att, men det blir lite luftigt om jag ska åka ut med innan rutan kommer in. Bra fallskärm annars. Jo precis, det lär nog bromsa bilen ordentligt. Och det gör det ju ändå, för det blir en väldig turbulens bakom bilen med den där. Speciellt om man drar med 96. 95 går väl lite bättre i och med att det är en kombi. Så det blir inte det där vindstoppet bakom bilen på samma sätt. Det hör väl till om man ändå håller på med Saabar. Så kan det väl vara roligt att ha en sån på kroken när man är ute och åker. Och det är för långt att åka hem samma dag. Det är väl alltid bra att ha en sån tycker jag. Jaha, vad har du bakom dörren här då? Det här är ju första bilen som jag köpte då. Jag sålde ju Torp tidigare, så det är därför det ligger lite skit här inne som jag fick slänga in i panik då. Det står en bil här under i alla fall. En Saab 96 från 78. Det är ju min första V4 det här då. Och sen hade man ju inte så mycket pengar då när man just hade gått ut i gymnasiet, så då köpte jag den här för en billig peng. Och sen har det blivit att man har haft kvar den då för att det var första V4. Så tanken är att göra en fin igen. Finare än vad den var när jag körde med den sist. Men jag har ju samlat på mig lite delar, har jag gjort. Front och skärmar och hjulhusbitar bak har jag fått tag i. Och allt som behöver bytas ut har jag ju liksom. Det är bara att man ska ta tag i det. Inredningen är ju fin, originalinredningen, så den behöver jag inte göra något med. Så det blir ju en ny lack på den sen när den är upplagad. Jag älskar ju färgen sån här bajsbrun. Jo, antilopbrun heter den ju egentligen då. Inte jättesnyggt, men han är brun i alla fall och ska väl så förbli. Men det är ju bara för att det är första bilen som jag har kvar den. Annars är det inget större värde i den här. Men tanken är att jag ska beta av det här då. När pickupen är klar kanske. Men vilket fantastiskt jobb. Ja, man får tacka. Det var jätteroligt att få se. Men du kan väl höra av dig när pickisen är klar då? Ja, men det kan jag göra. Jag hör av mig när den blir klar då. Får vi se. Får vi säga på återseende då. Precis. Det syns. Hej på det. Hej.